Ja, Ida Ingmarsdotter, nya tävlingar väntar helgen här i Davos. Hur skulle du beskriva din säsongstart? Nej, men jag tycker det var en stabil säsongstart. Stabila tävlingar i Bruksvallarna, stabila tävlingar uppe i Rocca och lite klammeri med skidorna i Lillehammer första dagen, men en bra stafett på söndagen, så att det känns tryggt och stabilt. Tävlingarna i Davos är lite speciella. Är det många som tycker är lite mer prestige att vinna här jämfört med andra ställen? Ja, men Davos tillhör ju en av de här klassiska orterna som har varit med väldigt länge, så att det är väl ett ställe som det är lite finare kanske att stå överst på pallen. Tycker du om att köra här? Ja, till och från. Jag kan väl säga att jag börjar tycka om orten mer och mer. Det har som jag haft både bra och dåliga dagar här genom åren. Så vad har du för förhoppningar inför helgen? Då jag står över distansen imorgon och bara går för sprinten den här helgen för att inte bränna mig själv innan jul. Så jag hoppas jag på väldigt snabba ben på söndag, för jag tror det kommer gå fort. Du säger att du inte vill bränna för mycket här och inte köra slut på det. Hur kommer du din julhelg ser ut? Blir det på sofflocket eller i skidspåret? Det blir nog i skidspåret någonstans här nere i mellan Europa. Sen väntar Tour de Ski. Har du bestämt dig för att köra? Det lutar åt det, att jag kommer att stå på startlinjen. Sen får vi se hur resan där går. Det är ju en jobbig backe. Hur jobbig är den backen? Ja, den är ganska jobbig, speciellt när man har x antal tävlingar i benen redan. Men det är det som är det stora huvudmålet den här säsongen? Jag tycker att det tillhör väl en av de viktigare, men jag känner väl också att de tävlingar som går hemma i Sverige med Stockholm och Falun absolut är väldigt viktiga för, ja, Stockholmssprinten är ett sprinttävling som jag alltid tyckte var det roliga, och det var den tävlingen första gången tog några världscuppoäng på, så att den ligger väl lite extra varmt om hjärtat.